som har snöpinnarna har jag såna här nylonkrokar. Och jag har haft de här i byvindar upp till 39 meter i sekunden. Det är helt sinnessjukt. Och de håller. Jag är en uppe om jag väljer att säkra tältet så bara. Och så en mitt på om jag då hellre väljer att gräva ner pinnen så där. Det är ju mycket starkare, men är det hård snö så funkar det andra jättebra. Och det är alltid bra också tycker jag att sätta stormlinjerna i de här, för som häromdagen så grävde jag ner den här en driva på tvären. Och så dagen efter så var ju hela drivan borta och pinnen man låg så här. Men då sitter ni ju fast i stormlinan. Så pinnen blåser ju inte iväg. Annars är det lätt att bli av med sådana med. Stormar det mycket om man inte vill trycka ner de här 45 grader då. Annars går ju det bra. Om man har gjort det, stampar man på den jättemycket. Så den åker ner djupt. På med snö. Stampar. Det sitter som bara den. Men det kan ju vara väldigt lös snö också. Då vill man inte det kanske. Då får man ju istället ta den här. Så. Och så gräva ner den så. Då brukar jag gräva över. Det här blir ju sjukt starkt. Så det blir en trygg natt för mig i natt. Så. Jag bara gräva ut så. Så ser jag ju var linan hamnar ungefär. Så ligger den på tvären där. Och så över med snabb. Och stampa på det här. Det här blir... Det här kan inte släppa. Nu ska jag frigöra lite snöpinnar. Jag gräver ner skaklarna här. Plastpåse där. Här på läsidan så jag får loss lite snöpinnar. Får dunka i överallt på andra, ja, där det verkligen blåser. Olika scener problem. Åker i en påse också. Som jag alltid tar vanlig sopkasse bara. Det brukar man ju kunna ha då. Om man är snö i den bara. Det här blir superstarkt det med. Där. Så bara stoppa in påsen i det här. Sådär. Påse väger ju ingenting så det kan man ju ha med sig några. Det här blir superstarkt.
Den kommer ju rysa till då. Det är en rejäl ankare. Så här går bra att stämma i. Sådär. Säkrat. Vill man kan man använda skidorna. Snöankar då. Man kan antingen gräva ner dem på världen sådär. Kan man fästa flera linjer i dem. Eller bara sticka ner dem. Och det är ju viktigt att köra stålkanterna mot tältet. Om de så här så kommer ju linorna någas av. Om det blåser. Gör man så bara. Och ha lite lutning på dem. Där. Och försiktigt med stålkanterna bara. Lite sådär till sen. Lite som bara den. Och till markpinnarna. Man kan inte släppa med sig hur mycket snöpinnar som helst tycker man. Och är det att man saknar där och gärna vill ha där och ha extra tältlinor med sig. Då kan man bara slå en tältlina i ugglan där man stoppar i markpinnen. Så sätter man den med samma krok som innan. Så. Och så får man ju spänna ut den. Sådär.